Jag ser den här inne, poolen. Knock gun. Jag har jättemycket fotsyn. Kom, Christer, ta bassängen. Med här. In i bassängen. Jag dödade fyra! Vi fick alla! Yes! Ja, de är där. Två pers. Tre pers. Knocka tre. Döda hela skåden. Döda honom med crossbow. Du skjuter jävla med kross. Sak igen. Nu då? Ja! Ja!